Uppgift nummer 7 som ni ser här, vi har ju tabell. Eleverna i 2 gymnasieklasser svarade på frågan, vad vill du helst göra direkt efter gymnasiet? Så några vill studera, några vill arbeta, några vill resa. Ska vi svara på frågorna? Ja. Vilket svar var vanligast i klass 3B? Så ska vi titta på den ljus gröna. Då är det svar är resa. De vill resa. De flesta. B. Hur många elever i klass 3B svarade på frågan? Så ska vi ta 3B fortfarande. Då är det 12, 14. Då är det 13 stycken. C. Är det sant att 50% av eleverna i klass 3A svarade att de helst ville arbeta? Motivera ditt svar. Så ska vi titta hur många 3A. Hur många är de? Då har vi 15. Adera med den här är 15 där. Adera med 2, 4, 6, 7 stycken. Adera med 8. Så de är 30 stycken. Totalt, hur många som har skrivit arbeta. Så det är 15 av 30. Och det är en halv. Och det är 0,5. Och det är 50%. Då är det sant.